last Wednesday, the Gunners suffered a 1-0 defeat in Sweden, a strike from Tabitha Tindall on the 76th minute. The first goal Arsenal have conceded in this competition this season, and the difference currently between the two teams. But as Jonas Idebauer said post-defeat, this is just half-time. This side returned to home comforts, have won both games here so far this season, and under the lights are aiming to make it three in a row to ensure the Arsenal are in tomorrow's draw for the group stages and avoid a disappointing exit from European exploits for a second successive season. We can see both sets of players preparing to make their way onto the field of play. I am delighted to be joined for this one by Ginny McAtee. Ginny, a big, big evening ahead. We'll come on to team news shortly, but for Arsenal, it's about turning up and turning up the heat. Yeah, 100%. It's a time when they have to do the business. You know, obviously they're currently 1-0 down. Obviously it was a disappointing game as well away from home. Disappointing performance from Arsenal stand, obviously, so a much better improved performance on the weekend against Man City. But it's a huge game for them and they need to get a result. We've seen some changes to the Arsenal 11, a change in formation as well. How important will the first opening exchanges, particularly that opening 10 minutes, be? Well, I think it's going to be huge. Obviously, the changes that we've seen, obviously, Blackstonis and Russo both playing up top. And I think, obviously, the formation change. What's good about these games is that, like you said, it's half-time. So that first game, you're going to learn so much about how teams set up, how they prep, the formations they play. And now it's a battle of that mindset now, because Arsenal have to do something differently because it didn't work for them in that first game. Back to home comforts, as I mentioned, but also back to playing on a grass pitch surface as well. To what extent, as a player, do you have to adapt between those three, and how happy will Arsenal be back on a surface they know really well? Well, I was saying it in the previous game, you know, it's not ideal playing on a 3G, 4G surface. The bands, it's hard to read the bands. Even with the zip, sometimes you have to play it, it'll hold back. It'll hold up, so you have to put a bit more into it. And it's difficult. I always fear about injuries as well for players. Like, there were players, for example, who have had knee injuries who will find it hard to play on that sort of pitch. So, yeah, I think for them, Arsenal, they are a home comfort team. I think if you really watch them, even at the Emirates, how they play so differently. So I think they'll be really pleased. Even if they are 1-0 down, if they're 1-0 down and they're coming at home to try and get a result. Our Swedish guests are certainly enjoying a proper English welcome when it comes to the weather as well. It's been raining pretty heavily all day and the rain is coming down here. But in terms of a playing surface, there's definitely plenty of zip for the players to enjoy bopping it about a bit. Yeah, I mean, you said that, and Bournemouth is like a carpet, you know, obviously, since they had the change of pitch over the years and the new surface, it's a beautiful playing pitch to play on. And, you know, I think even with the zip, with the rain, that will suit Arsenal, but they want to play quickly. And I think, being looking at how their previous game was against Hecker, they needed to do that to get past them. Let's talk through then the changes made by boss Jonas Idebauer. Arsenal needed to turn around a goal deficit and the attacking attempt. Well, that is certainly underlined in the formation setup and the changes made by the manager. Rosa Kafaji and Kyra Kouni-Kroos come out of the 11. Leah Vulti and Stina Blackstenius start. And it is great to see Vulti back in the heart of midfield. And Blackstenius will play alongside Russo in a 4-4-2 formation. There's a strange synergy as well between this game and the circumstances back to when we last played against the Swedish side, turning around that deficit. I think it was back in 2012, wasn't it? So for Arsenal, they can draw confidence from knowing that there's a few things in their favour. They can score plenty of goals if they keep it moving. But of course, a slight cloud that has loomed over Arsenal so far this season has been converting chances, Jimmy. Yeah, 100%, and I think It's important, even though they are 1-0 down, you know, it's a new game, so you're coming into this 0-0, you know, you're able to go and ideally for them get 2-0, you know, then you're through to the next round and obviously into the group stages. So yeah, Arsenal will feel confident in doing that, and it's a Champions League as well. Arsenal got a lot of history there and a lot of experience now when it comes to this tournament.
BK Heckham visit the capital fresh from a weekend off their domestic duties. They're well rested and they do make just the one change from the side they've fielded last time. Tisdagen den 13 september 2024 enligt den gregorianska kalendern exploderade tusentals personsökare i Libanon och Syrien i vad som måste vara den mest precisa militära operationen som någonsin genomförts. Israel har inte tagit på sig ansvaret för operationen, vilket de verkligen borde, för den var awesome. Terrorrörelsen Hezbollahs ledare Hassan Nasrallah hade beordrat sina trupper att hitta andra sätt att kommunicera på än via smartphones då dessa kunde avlyssnas av israelisk militär underrättelsetjänst. Enligt uppgift har Israels underrättelsetjänst Mossad tillsammans med militär underrättelsetjänst lyckats utnyttja detta för att sälja personsökare till Hezbollah apterade med sprängmedel. Mossad startade skalbolag varigenom de sålde personsökare till Hezbollah. Hezbollah har således använt Mossads personsökare under flera månaders tid. Enligt officiella siffror ska 12 personer ha dött och tusentals har skadats då personsökarna sprängdes. Enligt påstått läckta interna Hezbollah-dokument kan så många som 879 terrorister ha dödats som konsekvens av infiltrationen i deras kommunikationsnätverk. 509 har blivit förblindade, varav majoriteten, 491 terrorister, är helt blinda. En som kan ha förlorat synen är också Irans ambassadör i Libanon. Varför hade han en sån här personsökare, kan man undra. Som backup till personsökarna hade Hezbollah dessutom investerat i walkie-talkies. Dessvärre för Hezbollah hade Mossad startat ett annat skalbolag som sålde sådana, varför en andra runda detonationer följde dagen efter. Nu gråtskriker den svenska vänsterpressen som Hezbollah-krigare med punkkulorna bortsprängda om att operationen skulle utgöra krigsbrott. Biträdande kulturchefen på Aftonbladet, Erik Rosén, tyckte inte att man fick skämta om den briljanta militära operationen eftersom det var ett citat terrordåd. ETC:s politiska redaktör Annie Krona kallar denna historiskt precisa operation mot en iransk finansierad terrorarmé för citat ren ondska. ETC:s kulturredaktör och den gamla Aftonbladet-medarbetaren Martin Agård skriver att operationen var citat, inte krigföring, bara terrorism, slutcitat. Poeten, författaren, debattören, tidningen Dalademokratens chefredaktör och public service ständige inledningsdetalj Göran Greider skriver Aftonbladets skribenten Sina Aldevanis text om det inträffade med rubriken citat, James Bond-liknelsen är rätt äcklig just nu, där hon beklagar sig över antalet dödade och skadade terrorister. I den påstår Aldevani att operationen bryter mot krigets lagar, vilket är dumheter, verkligen nonsens. Men hon är i gott sällskap av högt uppsatta representanter för FN och socialistiska professorer i folkrätt, som inte verkar förstå folkrätt. SVT Aktuellt tillhörde de som ställde frågan om krigsbrott till professor i folkrätt Ove Bring. Spännsacken med personsökare mot Hezbollah skulle kunna vara ett folkrättsbrott. Det är med, om det har medfört inga civila skador, säger folkrättsprofessor Ove Bring. Så är det krigsbrott. Om användningen av sabotage mot fienden är legitim eller inte beror på ett kategorin av personer som utför sabotaget. I det här fallet ett demokratiskt lands armé som svarar på månader av beskjutning. Två, dess mål. I det här fallet terrorister som skjuter raketer och missiler mot civilbefolkningen. Och tre, de medel och metoder som används, vilket alltså är terroristernas egna kommunikationsmedel som de köpt av israelisk underrättelsetjänst för att kunna planera och utföra terror mot civila israeler. Hassan Nasrallahs redogörelse från talet den 19 september bekräftade att personsökarna och walkie-talkiesarna tillhörde terrororganisationen. Han kallade det också för en krigsförklaring från Israels sida, alltså inte terror, krigsförklaring. Hezbollah är ett helt legitimt mål eftersom de startade kriget mot Israel för snart ett år sedan. Hela SVT Aktuellts program är faktiskt ohederligt. Bara genom rubriken får de det att låta som att det är Israel som angriper Libanon. Det är inte sant. De förklarar inte heller vilka Hezbollah är, vilket är märkligt eftersom det gör att tittaren inte kan förstå sammanhanget. Och de spelar ut ledaren Hassan Nasrallahs tal som de verkligen höll med om vartenda ord. För när reportern är Aktuellt sen ska kommentera talet repeterar hon bara vad han har sagt som tittaren
nyss har sett. Stina, hur ska man tolka Hizbollah-ledarens tal? Hizbollah har fått en kraftig tan och tonläget var också väldigt högt och hårt. Nasrallah talade om gränser som överskridits, röda linjer. Han sa att attackerna som fick personsökare och walkie-talkies att explodera var en krigsförklaring och att Israel kommer att mötas av en hård vedergällning. Aktuellt visar med all önskvärd tydlighet att de inte vet någonting om någonting i 8:e minuten av programmet. Då har det gått över till ett inslag om Mossad som kallas för en citat stat i staten, med vilket Aktuellt menar att det inte finns någon demokratisk kontroll över Israels underrättelsetjänst. Mossad lyder under Israels premiärminister, men organisationen står utanför parlamentarisk kontroll och beskrivs av många bedömare som en stat i staten. Mossad är ingen stat i staten. Mossads operationer måste godkännas av premiärministern och regeringen som är demokratiskt framröstad. Några som skulle kunna kallas för en stat i staten är däremot Hezbollah. För vilka är Hezbollah? Aktuellt förklarar ju inte det. Ordet Hezbollah betyder Guds parti. Den gud de syftar på är Allah. Deras mål är att etablera en iransk fundamentalistisk muslimsk stat i Libanon. Hezbollah leds sedan 1992 av Hassan Nasrallah, men deras högsta andliga ledare är Ayatollah Khamenei i Iran. Hezbollah är, precis som Hamas i Gaza, vars krig mot Israel de stödjer med raketer och missiler sedan den 8 oktober och hoten är igenom iranska proxy-armén. I sitt manifest skriver Hezbollah själva gällande staten Israel att deras citat kan endast avslutas när denna enhet är utplånad. Med enhet syftar de på Israel, men eftersom Hezbollah inte ens vill ta ordet Israel i sin mun kallar de Israel för den citat sionistiska enheten. Hezbollah skriver vidare att de citat erkänner inget avtal med den, ingen vapenvila och inga fredsavtal, vare sig separata eller sammanslagna. Deras mål är att utplåna Israel och de erkänner ingen fred. De är en iransk finansierad jihadiströrelse som är för muslimsk överhöghet. Det är de här människorna som hela västvärldens vänster nu sörjer. Om jag fick gissa skulle jag tro att antalet personer som tittar på den här lilla videon som använder sig av personsökare till vardags är noll. Om jag får gissa, ingen använder personsökare. Utom brottslingar och terrorister. Det är alltså sådana som Aftonbladet och ETC:s redaktionsmedlemmar inte vill ska skadas. Just de här personsökarna köptes in av terrororganisationen Hezbollah och delades exklusivt ut till deras medlemmar. De som hade sådana här personsökare var alltså terrorister. De som hade sådana här walkie-talkies var också terrorister. Hezbollah hade köpt in dem specifikt för att kunna göra terror, vilket är vad Hezbollah. Ja, det går inte att få till en mer kirurgisk militäroperation än så här. Det ser dessutom ut som att om någon som vill dödades eller ens skadades är proportionerna. För jag vet att du som jobbar på Aftonbladet, Dagens ETC, Valdemokraterna eller Public Service är så himla bekymrad över det här med proportionalitet. Cirka 1000 skadade terrorister på en civil, vilket måste vara världsrekord för strid i bebyggelse. I de fall de här personsökarna var i bebyggelse och inte vid missilramper eller i terrorstunnel. Massakrerna den 7 oktober 2023 mot Israel. Morden, våldtäkterna, tortyren mot dansande ungdomar på en musikfestival där de bara ville fira livet är enligt de höga redaktörerna en socialdemokratisk så kallad oberoende press legitimt motstånd. Men när Israel försöker rädda sina gisslan är det krigsbrott. Hezbollah har bombarderat Israel till stöd för Hamas attacker sedan den 8 oktober, dagen efter Hamas attack. Israel attackerade inte Hezbollah. Hezbollah attackerade Israel till stöd för Hamas, en annan iranfinansierad islamistisk terrororganisation. Hezbollahs attacker mot Israel riktar in sig mot civila och dödar civila varje vecka. Mellan 60 och 100 000 israeler har tvungna att fly sina hem i norra Israel och bli internflyktingar i sitt eget land på grund av Hezbollahs missiler och raketattacker. Det är terror.
det är krigsbrott. Men inget av detta kallar Aftonbladet, ETC eller SVT för vare sig terrorism eller krigsbrott. Det hörs inte ett knyst från dem om Hamas och Hezbollahs terror. För Aktuellt redaktion, Anders Lindberg, Göran Greider och Erik Rosén vet vilken sida de står på. De står på västs fienders sida, Irans sida och därmed Ryssland och Kinas sida. De tillhör den allians mellan revolutionära socialister och islamistiska jihadister som vill stötta väst inifrån. Och eftersom de får skattemedel för sin verksamhet har de ingen anledning att lägga av. Först när Israel agerar mot terrorn i den mest precisa militäroperationen någonsin anser vänsterns så kallade intellektuella alltså att det är terrorism. Man måste vara moraliskt pervers för att komma fram till en sådan slutsats. Du behöver alltså inte ta deras moralism på något som helst allvar. De är kompisar med terrorister och de arbetar aktivt för dina fiender. De är dina fiender. Hade jag velat få råd på hur jag bäst barnsköter min intimhygien hade jag kanske vänt mig till Göran Greider. Men inte förråd om moral och etik. Och ändå är han lustigt nog hela public service oftast förekommande gäst som rådfrågas om precis allt. Vi lever i ett mycket sjukt samhälle. För vad ska Israel göra? Irans terrorarméer är religiösa fanatiker som i sina stadgar skriver att de vill utplåna Israel. Det står i Hezbollahs manifest, i Hamas manifest och hotierna har det till och med i sin slogan. Död åt Israel, en förbannelse över judarna, seger åt islam. Enligt FNs resolution 1701 ska hela södra Libanon vara en demilitariserad zon för att förhindra krig. FN har ju till och med soldater i Libanon, Unifil, som ska förhindra att södern blir en bas för terror. Istället har FN-trupperna i bästa fall tyst sett på medan Hezbollah har byggt upp en arsenal med flera 100 000 iranska missiler och raketer och tunnelsystem som tydligen skulle göra Hamas gröna av avund. I sämsta fall har FN-trupperna varit inget mer än mänskliga sköldar åt Hezbollah. Den libanesiska är för svag för att kunna besegra Hezbollah som startade kriget mot Israel den 8 oktober 2023, dagen efter Hamas taktiska övning för Hamas attack. Israel vill inte kriga mot Hezbollah. De vill inte skicka sina soldater att dö i Libanon. De vill inte döda libaneser, men Libanon kan inte stoppa Hezbollah. FN har inte stoppat Hezbollah, vilket gör att Israel måste stoppa Hezbollah. De har inget annat val om de vill stoppa morden på sina medborgare och låta internflyktingarna flytta hem till norra Israel. Det är högst mänskligt att bli imponerad av en sån här rättfärdig och precis militäroperation. Så sent som för några månader sedan sköt Hezbollah en raket mot en fotbollsplan i Israel som dödade 12 israeliska barn och russisk härkomst. Det är en sån här operation det borde göras filmer och tv-serier om, skrivas sånger och dikter om. Israel visar vägen när det kommer till att bekämpa terrorister. Små riktade explosioner mot deras pojkar. Och det är helt okej att skratta. Det kanske står i Talmud att man inte får glädjas när ens fiender dör eftersom de också är skapade av Gud, men det står faktiskt inte ett ord i Talmud om att inte skratta när de får bollarna bort. Så blir Hezbollah till Nobola och Hassan Nasrallah till Hopsan Nobola. Och får en vänstern att gråta av sorg för att de inte längre kan massera sina favoritterroristers kungkulor är det bara väldigt bra. Ja, så var det ju.
Ja. Jag tänkte bara fråga lite om du är en bra flicka eller? Vad sa du? Jag ser inte så dåligt. Gör det där? Ja. Jag förstår du meningen med det hela dag. Vad sa du? Jag hör att du är förnuftig. Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Men du behöver ju inte påverka andra. Då ska man säga samma sak, va? Men det är du som har en bil att sälja en Opel Astra, va? Jag har inte vetat om sånt där, för nu har jag börjat den upplysningen så att man får veta. Ja, är det fel nummer eller har jag inte? Ja, jag har den problemet i princip hela mitt liv att jag har sett dåligt. Ja, jag har ringt till nummer. Är jag inte en röd Opel Astra jag ringer på, eller? Jag har kommit till nummer, jag har ringt. Jag är 44 år nu. Ja, men... Jag har ringt 076 925 83 79. Så här går genom att man använder dator, för där har man ju register på alla telefonnummer. Ja, okej. Jag har både stor förmåga, men det är ingen som är ute så mycket som jag. Jaha. Men jag bor i Färlanda, jag tänkte ju att jag ska komma och titta, men det, vi kan ta det imorgon om du... Vad heter då? Mat på biblika, vad heter det? Jag förstår inte vad du menar. jag bara undrar på bilen, jag var intresserad av att köpa den. Om du har en kristen tro, ja men behåll den och använd den på ditt sätt. Jag förstår inte vad du menar. Jag ringer på tjejens telefon här då, okej? Okay? Nej men jag får... Häcken är satt i samma nivå runt huset utan att jag behöver anstränga mig. Ja, hallå? Ja, det var jag igen. Jag är på bilen. Ja. Förstod jag fattade inte riktigt med telefonen där. Det stämmer, ja. Det var du som hade Opel Astra med. Ja. Ja. Är den kvar då? Hej, klart. Hej, väldigt bra. Har du haft den sedan nu eller har du haft den länge? Ja, vad stod det i Stockholm eller? Jag bor i Färglanda. Vad var det nu då? Jag ringer med tjejens telefon. Om det var något problem med telefonnummer, jag vet inte. Det här är så långt första så jag tänkte, vad var det nu för det? Vi får en färgland om du vet var det ligger. Ja, ja, då var det ju. Ja, det är tre ner. Ja, det är inga problem. Jag tänkte fråga lite på bilen bara. Vi var intresserade av att köpa den och... Ja, då tänkte jag lite fråga på den. Ja, det är det andra. Ja. Ja, du hör dåligt så kanske jag låter. Gör det där. Var finns bilen i Munkedal någonstans? Är det i centrum eller någonstans? Jag förstår det. Meningen med det hela dag. Ha ha ha.
Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Thank you.
Vad vill du veta? Ja, jag hade den problemet. Men du vet hur det gick för att det blev att jag har sett ordet. Vill du veta vad det heter? Jag är 74 år nu. Ja, du ja, men nej. Jag tror att jag är 74 av din bil. Så här går ju att man använder dator och för där har man ju register på alla telefonnummer. Ja. Jag har dålig synförmåga, men det är ingen som är ut så mycket som jag. Jag förstår inget nu vad du menar. Jag bor i Färglanda, 3 mil ifrån dig. Jag tänkte ju inte få komma och titta på bilen, men vill du inte säga det så jag tittar på någon annan. Det är inga problem. Jag bara att du var nära så jag ställde och tittade på bilen till dig. Vad heter då? Mat på bilistan, vad heter det? Ja, det är om du har en kristen tid, behåll den och använd den på ditt sätt. Nej, vi tittar på någon annan del. Ja. Men jag får häcken exakt i samma nivå runt huset utan att jag behöver anstränga mig. Quarterfinals for the 2 seasons before that. Make it deep into this competition. Still a job to do. Hey, that is bra. Ja, okej. Ja. Kan vi få komma och titta på den då? Var stod du i Stockholm eller? Nej. Jag bor utanför Uddevalla, nära Färglanda där. Ja. Ja, vart är du då? Vi är hemma i huset. Så här ser långt bort. Vad ska jag tänka på? Vad ska du för se? Ja, nej. Det kan vara dålig mottagning här uppe. Jag vet inte. Vi bor utanför Färglanda och Uddevalla där. Ja, jag vet inte. Ja, så var det. Ja. Kan vi komma och titta på bilen? Är det okej eller är du? Vad sa du? Skulle vi kunna få komma och titta på bilen? Gör det där. Var bor du någonstans i Norge då? Förstår du meningen med det hela dagen? Just how much it means to Jonas Adva, who admitted if Arsenal don't make it through to the group stages, it would be a failure. It's gonna ship us in, then, all right. They've drawn level. Det försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Supported by another brilliant home goal. Du har ringen uppe lappen och följa. Men du behöver inte påverka andra, sen ska man få göra samma sak, va? Är det inte taget än? Vi kanske kommer till en nummer, jag vet inte. Det låter som, du låter aldrig främmande för oss. Nej, att du inte vill sälja din bil, eller jag vet inte. Fattar jag fel? Jag har inte vetat om sånt där, för nu har jag börjat. Den upplyser så att man får ju veta mer än det. Mariona? Nej, det var bara att det var en tjej jag skulle ha en pendlarbil och jobba på det eller få dra ut alla på kursen. Ja, jag hade den problemet i princip hela mitt liv att jag har sett det. Nej. Jag är 74 år nu. Ja, okej.
Så här går ju att man använder dator för där har man ju register på alla telefonnummer. Ja, vilka telefonnummer är det du vill veta? Du ringer på telefonnummer, vad är det för? Jag har dålig synförmåga, men hej, det är ingen som är ut så mycket som jag. Alltså, ser du då på det? Vad heter då? Mat på bibliska, vad heter det? Ja, jag vet inte. Om du har en kristen fri, ja men behåll den och använd den på ditt sätt. Nej, men du har alltså ingen bil färgat. Nej, okej. Då har vi kommit fel idag, alltså. Jag kommer ju ingen, jag kan ju inte. Det kan inte komma att titta om att du vet vad bilen det är, inte man ska ha. Nej, men jag tror att häcken är kvart till samma nivå runt huset utan att jag behöver anstränga mig. Hej Claes, hej, väldigt bra. Du kan ringa oss, du kan ringa tillbaka om du vill att vi ska komma och titta, så får du höra av dig. Du ser ju vilken nummer det är nu, va? Vad stod det i Stockholm, eller? Vi bor utanför Uddevalla, men Uddevalla och Berglanda. Ja, vad ska du då? Det är på samma ställe. Vi är hemma i huset. Vadå? Du kan ringa tillbaka om du vet vad det är. Det här ser långt bort, att jag tänkte vad man skulle se till. Nej, det är inte. Vi ringer på mobiltelefonen, vi är med i mobiltelefonen alla, och nu också. Ja, då var det ju. Ja. Vad sa du? Gör det där? Ska vi skicka ett mejl till dig? Förstår du meningen med det hela dag? Ja. Jag hör att du är förnuftig. Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Nej, jag förstår inte. Vi tänkte bara komma och titta på bilen om det är bra idag annars. Köpa bilen, kan inte få komma, det är ju inget att göra, vi vill inte sälja, vi ringer på någon annan, det var bara att vi tyckte att vi blir men du behöver inte påverka andra, sen ska man inte göra samma sak, va? Nej, jag förstår inte vad du menar. Vi får avsluta. Jag förstår inte vad problemet är. Jag har inte vetat om sånt där, för nu har jag börjat. Den upplyser ju så att man får ju veta mer än det. Nej, jag ser bara att det står en opelatta och så står det taget där. Det verkar som att hon har kommit till bil, eller jag fattar inte, låter det inte riktigt klara. Jag vet inte, jag förstår inte vad du menar, tyvärr. Ja, jag har den problemet i princip hela mitt liv att jag har täckt året. Är väl en opelatta? Jag är 44 år nu. 25 000 står det, va? Ja. Så här går det att man använder dator, för där har man ju register på alla telefonnummer. Vi skickar en mail så får du titta på det då. Jag har dålig synförmåga, men det är ingen som är ut så mycket som jag. Vi säger så. Hej då, Torge. Hej då. Vad heter då? Mat på bibliska, vad heter det? Jag vet inte. Det ska ringa oss då. Det
Men vi tänkte bara titta på bilen. Men vi tar den andra med då. Ja. Vi säger så. Hej då. Hej då. Om du har en kristen fri, behåll den och använd den på produkten. Ja, hallå. Ja, det var Anders igen som ringde på bilen förut. Ja. Skulle vi kunna få komma och titta på bilen, tror jag? Det stämmer, ja. Var vi bor utanför Färlanda, Uddevalla. Var bor du någonstans? Var står bilen? Vi kan komma och titta. Ja. Var bor du någonstans i Montreala? Vi kan titta här. Hej, Clark. Hej, väldigt bra. Var bor du, sa du? Någonstans? Ja, var bor du i Stockholm, eller? Nej. Ja, vi bor utanför Färlanda. Mellan Färlanda och Uddevalla. Vad är det nu då? Ja, vi är hemma i huset, som jag sa förut. Ja. Det här skulle inte vänta. Jag tänkte, vad var det nu för fel? Nej, det är mobiltelefon. Vi går hemma. Ja, så var det ju. Ja. Var bor du? Kan vi komma? Eller är det för sent för det? Och komma och titta på bilen? Vad sa du? Kan vi komma och titta på bilen om du har den till salu? Gör det där. Var står bilen i Munkerad? Var bor du någonstans så vi kan komma? Så står det meningen med det hela dagen. Förlåt? Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Nu förstår jag inte, men vad har du för adress? Vi kan träffa dig uppe på bilen. Men det behöver ju inte påverka andra. Den ska man inte göra samma sak, va? Ja, jag förstår det inte, Tage. Om det är Tage du heter det. Jag har inte vetat om sånt där, så nu har jag börjat... Den upplyser så att man får ju veta när man är. Ja. Anders Bäck heter jag. Ja, jag hade den problemet i princip hela mitt liv att jag har sett dåligt. Jag har sett det 4 år nu. Ja, vi behöver bara komma och titta på bilen. Det var det. Ja. Så det här går genom att man använder dator för där har man ju register på andra telefonnummer. Ja, visst. Du ser med telefonen där. Jag har dåligt stor förmåga, men hej, ingen som är ut så mycket som jag. Du vill inte färga bilen till oss då, eller? Nej. Om vi kommer och tittar. Hej, Clark. Hej, väldigt bra. Ja. Jag förstår den är fin. Jag ser det. Var står du i Stockholm, eller?
Nej, nej. Vi är utanför Uddevalla, mellan Uddevalla och Färgland, där bor vi. Vi kan komma om 20 minuter och köra till dig. Om du bor i Munkedal. Ja, vad ska du då? Jag har ju fortfarande hemma som jag sa förut. Ja. Det tar 20 minuter för att köra ner till dig. Om du bor i Munkedal. Eller vad bor du? Vad har du för adress? Vi kan komma här. Det här ser långt borta, så jag tänkte, vad var det nu för fel? Ja. Ja, det kan vara lite mobiltelefon, men vi bor ju 20 minuter tar du med din nätverk i Munkedal. Jo, jag sa det. Jag har jobbat nere i Munkedal på pappersbruket många år. Jag vet hur jag kan vägen ner. Ja. Gör det där? Ja. Men vad var det? Meningen är det hela dagen. Har vi möjlighet att få komma och titta på bilen eller? Jag hör att du är förnuftig. Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Nej, jag bara ställde en fråga om du hade en bil eller ville sälja en bil. Det var ju det jag frågade. Eftersom jag såg någon på nätet, på datorer. Men du behöver inte påverka andra, sen ska man inte göra samma sak, va? Ja, det är ingen ålder, Tage. Det är ingen ålder. Hej då. Så det här går genom att man använder dator för där har man ju register på andra telefonnummer. Ja, visst. Du ser mitt telefonnummer där, va? 0722 99 50. Jag har dålig synförmåga, men det är ingen som är ute mycket som jag. Det är en annan sak. Det var bilen jag tänkte prata om. Ja. Men jag får häcken exakt i samma nivå runt huset utan att jag behöver anträna mig. Nej, men du kan ju ringa mig om du vill att du ska sälja. Om du vill att du ska sälja. Ja, vi är utanför Uddevalla. Du är hemma i huset mellan Uddevalla och Färgland, va? Det här ser långt borta, så jag tänkte, vad var det nu för fel? Vi kan vara nere ungefär klockan 9. Jag kan vara nere om det inte är för sent för dig. Och titta på bilen. Ja, så var det. Ja, går det bra? Vad sa du? Går det bra att komma ner och titta på bilen? Gör det där. Vad har du för var står bilen? Vad har du för adress? Visa dig och bilen.
meningen med det hela dagen. Vi kommer att köpa bilen, tänkte du, men... Jag hör att du är förnuft och du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Nej, jag förstår det inte taget tyvärr. Jag tänkte bara komma och titta på bilen om det går bra, men... Nej, jag förstår inte vad du menar. Men du behöver ju inte påverka andra, sen ska man inte göra samma sak, va? Ja, jag vet inte. Är det många som har ringt på den här bilen, kanske? Jag har inte vetat om sånt där, så nu har jag börjat den upplyset så att man får ju veta mer. Ja. Jag har haft en problem med i princip hela mitt liv att jag har sett dåligt. Nej. Du kan ju titta här mitt nummer om du vill se vem jag är. Jag har dålig synförmåga, men det är ingen som är ut så mycket som jag. Vad heter det då? Vad heter det? Ja, men... Om du har en kris och kris, ja men behåll den och använd den på ditt sätt. Ja, okej. Nej men vi struntar i det, vi kommer inte längre i samtalet. Vi tänkte bara komma ner och titta. Nej men jag får häcken exakt i samma nivå runt huset utan att jag behöver anstränga mig. Självklart, hon är väldigt bra. Ja, den är bra, ja. Men kan vi få komma och titta då på den? Ja, vad skulle du i Stockholm eller? Nej, vi är bor utanför Uddevalla, och det tar 20 minuter för oss att komma till dig om du bor i Bunkerar. Och vart är du då? Jag är på väg, om du säger adressen bara så kommer vi. Det här ser långt borta så jag tänkte, vad är det för fel? Och det är mobiltelefon. Ja. Ja, så var det. Du har en mobiltelefon också? Vad sa du? Du har också en mobiltelefon, va? Gör det där? Ja. Jag förstår du meningen med det hela dagen? Ja. Jag hör att du är förnuft och du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Men vi kommer inte längre, jag förstår inte vad du... Jag ville bara komma och titta på bilen och eventuellt träffa den då, men den är så fin, ja. Det var bara det jag ville, så det... Annars, men jag kan ringa dig imorgon om du blir en fitmark. Men du behöver ju inte påverka andra, sen ska man få göra samma sak, va? Vi säger så, Kage, jag hör om dig imorgon om du blir en fitmark. Så kan du komma imorgon med så fall, ja. Jag har inte vetat om sånt där, så nu har jag börjat den upplyser så att man får ju veta mer och mer.
bor i Munkedal, förstår jag. Jag hittar i Munkedal, jag vet precis allt där nere. Jag kan hela Munkedal, så det är lätt att hitta det, om jag vet vad det är. Ja, jag hade en problem med i princip hela mitt liv att jag har sett året. Nej. Jag är ju 44 år nu. Ja, det är ingen ålder 44. Nej. Jag är ju 65. Herregud. Jag känner. Så det här går genom att man använder dator och för där har man ju register på andra telefonnummer. Ja. Men det är en fråga. Det jag vill komma till. Har du en Opel Astra till salu du ska sälja eller? Jag har både sin förmåga, men det är ingen som är ut så mycket som jag. Nej. Du har ingen bil att sälja alltså? Vad heter då? Mat på bibliska, vad heter? Opel Astra. Opel Astra. Om du har en kristen tro, behåll den och använd den på ditt sätt. Nej, jag har nog ringt till nummer. Jag trodde jag ringde på en bil som var till salu. Han frågade inte. Det verkar inte som han har någon bil att sälja. Men vi tittar ju på annonsen. Jättefin röd. Opel Astra. Så konstigt. Nej, men jag får häcken exakt i samma nivå runt huset utan att jag behöver anstränga mig. Ja. Nej. Helt klart, det är väldigt bra. Ja, den är bra. Ja, den ser ju jättefin ut. Var stod du i Stockholm eller? Ja. Ja, vart är du då? Nej, vi bor... Det här är långt upp, ja. Så jag tänkte, vad var det nu för fel? Ja, nej, det... Ja, så var det ju. Ja, vi kan komma om 20 minuter kan man väl säga om du vill att du ska komma och titta på bilen. Va? Om du vill sälja den. Vad sa du? Vi kan komma om 20 minuter, det kan vi åt dig om du får titta på bilen, om du är äldre. Gör det där. Vad har du för adress då? För vi hittar dig och bilen. Jag förstår du meningen med det hela dagen? Ja. Jag hör att du är förnuftig. Du försöker inte omvandla mig att jag måste göra precis som du. Nej, jag försöker bara fråga om vi kan komma och titta på din bil. Du ska följa om det är rätt person jag pratar med. Men bara det. Men du behöver inte påverka andra. Den ska man få göra samma sak, va? Ja. Ja, tyvärr, jag är inte riktigt med på vad du menar, Tage, men vi kan höra till imorgon då, om du kan höra om den är kvar imorgon, bilen. Jag har inte vetat om sånt där, så nu har jag börjat, den upplyser ju så att man får ju veta mer om det. Ja, jag hade den problemet i princip hela mitt liv att jag har sett dåligt. Nej, men vi kommer inget här. Jag förstår inte. Vi kan inte komma. Jag får inte reda på var du finns i Munkedal. Vi kan inte komma och titta om jag inte vet adressen var bilen är. Jag är 44 år nu. Ja, det ålder är en sak, men bilen var bor du och bilen? Var står bilen när vi ska komma och titta på den? Det
Så här går genom att man använder dator och för där har man ju register på ja. Alla telefonnummer. Alltså, menar du ditt telefonnummer? Jaha. Ja visst. Jag kan kolla på ditt telefonnummer var det är någonstans då. Ja okej. Ja, ja. Jaha, både syn för mål, ja, men ja. Hej, men du är inte med ut så mycket som jag. Nej. Nu, jag ska kolla vad ditt telefonnummer eller var adressen är då, så hör jag mig om en liten stund. Okej, vi är upptaget. Hej då, hej då. Där det finns en vapenfabrik. Och de säljer vapen illegalt. Som de räknar upp till länder som Iran, Libyen, Sydafrika. Till varenda jävel säger det till dem. Och de vill inte svara på obekväma frågor om Libyen, säger de. Läskiga. Ja, läskiga frågor om Libyen. Det är de bästa artiklarna tycker jag. Innan vi går över till läskiga frågor om Libyen. Men ja, och sen så är det en insändare som kommer ut. Eller antyds att det blir nationell media till dem. Då är en arbetare på fabriken som talar om att de här säljer illegalt till en massa regimer. Och det blir skandal för oss att döda. Och som man säger på engelska, hilarious ensue. Men i den inledningsscenen så visar de ju på ett av galenskaparnas enligt mig stora styrkor. Och det är det här med roliga namn. Och för jag tyckte det var så jävla... Jag kunde se den scenen själv om apparaten bara spola om och höra hur han säger liksom. Alltså det är så jävla... Det är inte bara tondirekt så att säga liksom. Alltså bara det här bra, är liksom, bra kompnoj. Det här var ingen film så igår. Nej. Och det är liksom namnen är alltid så jävla... Och man, det går liksom inte heller att sätta namn och fingret på varför och slicka så. Men ja, det är jättebra. Det där tog jag ju efter när jag började skriva som egna sketcher sen. Innan jag började ens skriva så bestämde jag vad alla karaktärer skulle heta i mina små sketcher. Det var ju kul. Ja, men alltså, det bidrar så mycket. Och det är också när de säger 100% allvarligt, och det är självklart att någon heter Kortnoj. De gör ju någon sån här jävla meta, så det är nästan hotshotskt. Den här musiken är ju jättestegrad, jättesnygg gaggad. Det ligger som sagt en stor musik hela tiden och han pratar om det här att affären går så dåligt för att sälja illegalt och sen hoppas så surar han till. Och sliter upp dörren och att det hela som spelar. Det är en stråkfarkett där. Ja, där jag också får ett av de bästa svaren på den som är ju... Ja, vi skulle ju få, jag vet inte. Det var väl inte bara det jag tänkte på nu. Jag visste att vi skulle sitta här och snacka efteråt, så jag tänkte här, ska jag iaktta nu när jag ser den här filmen? Det var ju många grejer som kändes väldigt med boxigt, tycker jag, bland annat det. Att man går utanför det, alltså att filmmusiken spelas i rummet. Och att man kommenterar på sådär. Många andra grejer också. Alltså det hände saker som... overkligt, fast de bemöter det som att det är självklart att Max trycks ihop som ett dragspel i han skjuter honom med en kanon rakt in i väggen och det är liksom inget med det. Men han ramlar ut genom fönstret från fjärde våningen och sen kommer han bara upp igen och ingen som slår sig.
just den där när han skjuts iväg i kanonen och platt mot väggen. Ja. Det är något som det bakminne jag har av att det visades någon... Eller, du har ju pratat om Johan om bakom kulisserna grej. Och jag vet att de pratar mycket om hur de löste den specialeffekten för att få honom. Att det var så jävla intrikat för att få det att se så pass bra ut. Nu är det ju inte lika häpnadsväckande. Men då minns jag att det var datanimerat. Ja, precis. Ja, men de jobbar ju lite, det är väldigt många practical ja, effects. Ja, verkligen. Det ser jag ju på CF, att det är inte ja. Smart. Men det är inte smart att du är här. Det är härligt, fan. Ja, det är det verkligen. Och så flygplanet som kör runt med konferensrummet i början. De har ju också lite flygplan. Exakt. Fight-vapnet. Ja. Så går ju på att flygplan ska droppa ett ägg där soldaterna sitter. Så kommer de mer fortare, man står in och fallskärmar och sådär. Och sen så kläcks äggen och landar. Kommer de också bara flytta på det. Fungerar ju väldigt bra sig också. Ja, det får jag också se. Och sen är det också att det byggs upp under filmen att den här kanonfabriken är byggda som är byggen. Den försörjer ju byggen alla jobbar där och den är de här årliga festivalen. Det verkar ju vara samma familj förstår man ju som har varit. Chefer hela tiden. Men det blir ju att se mellan fingrarna så att säga. Ja, det märker man ju också tydligt. När var det hembygdsledningsordförande Assarsson? Fackbasen blir som du får veta. Fackbasen. Så, men ja. Det är mycket praktiskt. Och lite Monty Python animationer. Ja, bara namnet. Ja, som är väldigt Life of Brian. Ja, och det är ju hela faktiskt. Ja, och liksom att den heter Leif. Ja. Men de har ju så samma typsnitt som deras. Ja, det är animerat i familjen som är särskilt lärande. Det är animerat Life då. Leif, det är ju samma typ. Ja, det är ju, man får man väl anta, men väldigt medveten. Det tror jag är en inspiration. Men har de känns ju väldigt så här som Sveriges Monty Python. Lite så får man väl nästan sätta. Finns det några kopplingar om det? Alltså, det känns som att jag har hört någon anekdot att det har funnits någon form av koppling om det. Är det något du känner igen? Det känner jag inte igen. Nej, men det skiter ju det. För det är något annat jag känner. Om det fanns det väldigt mycket. Men ja, men de är ju som sagt alltså, på många sätt våran motsvarighet. Ja, att de jobbar på ett liknande sätt. Man har en kärntrupp som spelar majoriteten av roller. Alltså att man ofta har en stor roll och så har man kanske kundmoder också. Där man i vissa fall som man sitter ett andra i den här landsbygda fyra karaktärer i en scen. Det kan vara olika kameror. Ja. Är Jan Rippe har den minsta av den här filmen av alla? Det känns så. Plötsligt att säga, han får bara göra små perifera saker. Ja, han är ju som till exempel är helt repliklös. Ja. Finns det någon sån här liksom, känsla av att, kanske är liksom, att han skådespelarmässigt någon kanske är lite av det svagare kortet att säga, i den här gruppen? Det tycker jag inte alls. Nej. Att det känns som. Däremot vet jag att de andra tycker ju att han är den roligaste. Okej. Och så när han släpper lös och improviserar till exempel urkök från andra. Ja. Och det är så. Nej, och att han har mindre roller här. Ja, som sagt, polisen säger ingenting alls. Så är den här Leif-karaktären liksom. Sen har han inte mycket mer. Nej, han är ju styrelseförande. Ja, det är han ju. Det är ju en mot poliserna som köper glass och säger någonting. Ja, men ändå. Det var en replik som jag tyckte. Ja, men den tyckte jag. Det är jag som säger. Nej, det var Patrick Svensson. Ja, det var det. Jag tror det. Ja, jag tyckte jag var kul. Stannade två poliser i handlas och skulle få ett rån. Ja, två kul. Det känns som att det var liksom poliser i köpssammanhang på 80-talet. Ja. Alltså, ja, men det är nog en realitet. Jag vet inte vad det kan vara som har anledningen med det, att han... Grundsligen, det har sådana aspekter. Nej, exakt. Jag vet inte. Däremot vet jag ju, Knut var inte med i Hajen som visste för mycket filmen. Ja. Där har ju Knut bara en scen, en sång. Han med. När han gjorde det i träsmak så var det inte med. Då huggade han klart sitt
Okay. Så de hade haft sådana där, har inte varit med på grund av Matson. Men har någon av dem behövt ha liksom civila jobb vid sidan av, eller har de liksom... Oklart. Ja, visst är det. Ja. Mm. Alltså, jag vet, de har ju företaget i kulturen, och det har i sig dragit in en massa pengar. De har olika former av delägare. De driver ju Lundsbergsstaten. Mm. Alltså, de äger ju den. Ja, just det. Sen har de ju, vad jag förstår, det finns säkert något namn för det där, men de beslutar ju allting tillsammans. Alla ska vara överens om att tycka att vi har en produktion och frågan är, ska vi göra den här eller inte? Just så ska alla tycka det, annars blir det inget. Så har de jobbat hela tiden. Ändå är det i princip en person som har skrivit allting och också regisserat allting. Men skriver alla låtarna. Men de andra är inte delaktiga i själva skrivprocessen där, eller? För jag antar att det kan hända saker när de repar och så vidare, liksom. Särskilt när de känner varandra så väl allihopa. I scenföreställningen har de haft den där kvällen ibland där det står regi och man som heter okvinn, och då betyder det att alla har regisserat. Att de har gjort ihop. Just det! Står det Claes Eriksson så är det Claes Eriksson. Men det är bara på live-grejerna, va? Ja, alla filmer är väl regisserat också. Han har varit det också. Nej, men i sketchen. TV-serien. Ja, och där har även andra skrivit både låtar och sketcher som andra har skrivit i himla många program till exempel. Att de skrivit specifikt till den? Ja, eller att de har spånat fram grejer också. Ja. Det kan man se som extra materialet i himla många program där de berättar att det gick så fort under inspelningen så de hade inte riktigt koll på varandra inför. Ja, nu ska vi köra en scen här liksom. De visste ungefär vad som skulle hända. Men de hade inte hunnit kolla in varandras outfits eller sådär. Var riktigt koll på läget. Ja, så det blev lite svårt ibland att hålla sig där. Men ja, Claes öppnade dörren i en lägenhetsdörr. Man sitter där på en kaffekopp i närheten. Naturligtvis en sån här trademark ansiktsuttryck. Liksom. Äventyraren Rocky McMotion som har skrivit som en tiga här på 10 000 meter. Storhetstiden kan man väl säga var väl ungefär från mitten på 80 till kanske mitten på 90-talet. Ja. Men den, så att säga, vad kan man kalla det för? Kreativa jävla storm som Claes Eriksson måste ha varit i då. Saknar väl nästan motstycke i liksom svensk nöjeshistoria någonstans. Men han gjorde ju ändå otroligt mycket. Och inte bara att han gjorde mycket, utan han gjorde ju extremt mycket på väldigt hög kvalitet. Ja. Under ungefär 10 år liksom. Jag vet inte riktigt vad det är. För jag började titta lite på Macken. Det var någon sketch jag ville kolla upp på Macken. Och sen som nu för tiden så tar inte saker slut. Det kom in något nytt hela tiden så fort man blev klart. Och jag kunde liksom bara liksom matade av sketch efter sketch liksom. Mm. Och jag kunde liksom inte sluta titta på det. Och det var som att ingen är sämre eller bättre än någon annan. Så det är så jävla jämnt och det är så jävla hög nivå på liksom hela. Jag kan liksom, det måste jag ha varit liksom, det är en otrolig liksom. Tiden måste ha haft det när det bara flöde på ett sätt. Ja. För att jag vet ju liksom, jag kommer inte på någon annan grupp som har varit igen under det som han har stått av. Ja, möjligen. Men där, ja, det skulle vara bra det. Men de har också två, han sa själv på två återvar liksom. Ihop alla de här. Ja, för det är också typ att de har gjort, alltså de grejerna där det uttrycker en stor att det är han, ja, som är det ju han. Typ Macken. Ja, men precis. Liksom. Nej, men deras största tv-succé i alla fall. Och där är det ju att jag gör dem ju som sagt, alltså manus, sångtexter, komponerar musik, regisserar och spelar. Sen så tar de ju så väldigt lite, han tar ju väldigt sällan de absolut största rollerna där. Han har ju viktiga roller. Det är som att han vet vad han gör bäst. Den biten. Huvudrollerna ger han ju ofta till Anders. Det är ju väldigt ofta Anders. Eller Peter när han gör det. Ja, fast det där har ju varierat också. Ja. Knut har ju huvudrollen i Monopol är ju... Huvudrollen är ju egentligen den här som Knut spelar. Mm. Sen har ju Peter en jättestor roll där i. Sen så har jag hört att de har ju provat när de kör scenföreställningar, så innan de bestämmer vem som ska spela vad så testar de ju flera roller och säger, nej men det här blir bäst med dig, det här blir bättre med dig. Ja, de vill ta det här.
demokratiskt. Ja, och sen har det att göra med hur man byterna från den gubben till den gubben. För att man ska den vara precis genom att de gör flera roller var i många fall. Men skriven musiken också, Claes Eriksson. Ja, och där har vi, jag trodde att det kanske var på textnivå, men det är... Nej, han gör text och musik, men sen har han ju haft en musikalisk ledare, Charlie Falk, som har arrangerat musiken. Och han var väl med fram till mitten, slutet av senare hälften av 90-talet när han slutade också, så blev han en annan musiker som var i orkestern. Så där har de ju haft en liksom bearbeta. Sen har man haft lite melodier. Ja, grunden har ju varit samma musiker också hela tiden. De har haft samma scenograf, samma scenarbetare, samma ljud, samma ljus, samma folk runt omkring. Det är mer bara en samma. Det är liksom, ja. Det är ett helt gäng sen 82. Så. Ja, men det blir ännu mer, för tittar man på macken så är det ju liksom inte bara sketcherna som funkar. Alltså jag hade ju den liksom skivan med låtarna, eller först på kassettband som var inspelat från menyn och sen på CD. Så det satt lyxigt när man fick CD efter att ha gått på kassettband. Man kunde väga hem till familjen. Men det är ju liksom, han är ju senast i hits för fan. Och jag lyssnade på dem som riktiga låtar. Det var liksom helt, alltså som en skiva som bara gick liksom, om man kunde allt utan till liksom. Men det är ju liksom en hit. Inte bara sketcherna som är liksom flyger, utan han har också skrivit liksom, de har råd med att ha 10 hits samtidigt som han skrev liksom 6 avsnitt. Otroligt täta sketcher. Mm. Jag tyckte också låtarna var asbra. Ja. Och de var ju inne på Svensktoppen flera stycken där liksom. Mm. Särskilt Grisen i säcken, dansbands. Just var ju på Svensktoppen länge. Och jag kommer inte ihåg vilken låt det var jag hade med mig, men det borde ha varit någonting från Stinsen Brinner som jag hade med mig. Hon gick i mellanstadiet, kan ha varit i 6:e klass. Och man får ta med sig en låt till musiklektionen och spela för klassen. Och så hade någon mer med sig en låt också då, liksom skulle klassen rösta vilken låt som var bäst. Jag hade med mig låt av Galenskaparna, någonting från Stinsen Brinner. Och en annan kille hade med sig Shaboom, R.O.C.K. och det blev inte min låt som röstade på. Du undrar att pappa var lite lenare. Ja, något sånt var det. Ja, ja. Nej, det gick inte. Ja, men det är ju stark musik även i Leif. Jo, ja. Det är ju väldigt bra låtar där. Jo, ja. Och även stämningsmusiken. Ja. Alltså själva soundtracket. Temat. Ja. Det är en massa olika versioner. Det är arrat. Det är jäkligt bra. Återigen, det kör ju folk som har gjort jäkligt bra arr av den här snuttan. Jag älskar ju svensk i Björnlåten. Den är ju fantastisk. Det är så jävla att få att det liksom bara är, jag tror det är underbart just när texten bara är lite grann. Ja, och jag har bara låter operasångare göra det av någon anledning. Ja. Så det är de ska läsa nog bara opera. Ja, ja, men att liksom alla texter där är bara, men jag gör det här nu bara. Nu tar jag ner flaggan för ikväll. Ja, de skriver ja, jag ska gå ut med hunden för den ska kissa. Exakt. Och alla filmer och hänga på gardin. Ja, precis. Så. Men för det ikväll är en svensk idyll. Ja. Och sen kommer ungdomarna som var kul också. Men just han som hänger upp flaggan blir jag som nyfiken på. För han har någon utstrålning som jag fastnar för. Tänkte ni att han har en väldigt tight tango där va? Det där med att han rakar liksom under näsan. Ja, men kanske han har något jävla uttryck som gör att det känns som att han skulle kunna vara... Det känns lite italiensk. Men är det liksom Göteborgsoperans röster? Eller för att det är inte säkert inte skådespelare som sjunger, utan det är de som är där. Ja, de som är i
alltså de som spelar de här personerna i lägenhetshuset, det är ju de som sjunger. Ja, det är det. Det är så man gör även på röpliket. Det såg ju lite pajigt ut ibland. Det är ju alltid dubbat. Ja, det är ju det. Exakt. Även monologen känns ju liksom... Vad ska jag kalla det med? Det är ju att man dubbad känsla överallt. Nu ska jag sitta mycket noga låsa. Sen får man ju säga att det är klart att mycket av det där är ju Klas till Klas hjärna, om man säger så, det är Klas kreativitet. Men man behöver ju framhålla, för det tycker jag man märker i filmen också, att alltså, gruppen, framförallt kärngruppen, de är ju skickliga skådespelare, framförallt för att de är så hängivna, att de är ju helt ändå det de gör. De är ju inte, liksom, inte de nyr att sitta och kolla på, men de är ju helt hängivna till sina otroligt quirky karaktärer. Ja, situationen. När du säger det, så satt jag och tänkte på nu att Kerstin Granlund, var inte hon jävligt bra? Ja, jag skrev upp ett specifikt, jag bara, jävla bra. För hon gör flera olika sorters kvinnor i den här filmen. Väsenskilda från den. Ja. Och övertygande i alla karaktärer. Ja, alltså scenen när hon ligger och tjuter där och precis får ta. Den här... Ja, den tar man ju på allvar. Ja. Det är ju som en... Då har man precis gått borta på när liksom hoppat i sjukhussängar liksom och hållit på skalpell under tiden. Och Max, den här flottiga, svarthåriga kvinnan. Ja, de kommer ner i källaren och frågar liksom, polisen är här. Polisen, är ni här eller? Ja. Men den är så här subtil och säker. Ja, sävlig. Ja, verkligen. Och det har hon alltid haft en styrka. Ja, och så är det. I Dansland är det jättekul. Det är Dallas. Det var en stund sedan jag hade sin storhetstid. I min hjärna så har jag ju tänkt att alla vet vilka de här är. Man har koll på de här figurerna och är i alla fall övergripande vad de har gjort ungefär. Men när jag skulle gå tillsammans med min bror och åkte ner till Göteborg för att se Macken 30 år liksom, jubileumsföreställningen, så att det är en kollega som är tillfälligt var det till mig. Inte svid, alltså född på 90-talet ändå. Så detta, ja, vi ska ner till Göteborg och kolla på Macken. Ja, så då har vi Roger. Och hon hade aldrig talat om det här i hela sitt liv. Och det var lite besvärligt för mig att ta in det. För det kändes som att någonting har gått förlorat nu. När det finns liksom personer som är runt. Och aldrig har nått sånt här överhuvudtaget. Och det finns ju ingen som liksom är på topp liksom in i döden, så att säga, man inte dör ung, utan det ebbar ju ut oftast efter ett tag, och det är liksom naturligt och så det är. Men det var ju så alltså, bara 2 månader sedan kanske. Vad var det för publik som var där? Det var ju inte så många liksom TikTok-konton på sina smartphones som tar. Nej, det var nog inte. Nej. Nej, jag såg någon kanske som var lite mer som var där, men han som var äldre än mig. Men annars var det ganska russinartad kreativitet. Ja,
Det var så. Ja, men det var ja, men riktigt så gamla som när jag var och såg tomatkörterna. Då var folk ännu. Det var folk inte gamla som var. Jag var tvungen att kolla upp den här. Du sa att han med flaggan som gick ner. Ja, eller jag bara tänker i att det är opera de sjunger liksom. Han har någon sorts brytning. Han heter Enzo Florino. Ja, du ser. Utan att locka ens han hittar på det. Ja, exakt. Men jag blev också så här. Det är två iranier som lustiga killar. Ja, jätteviktiga killar. Ja, men det är ju skuldsmän hela tiden. Ja, det är Kim och Rajana och någonting. Ja, jag tycker jag trodde ju för att jag fattar inte att det är liksom, det är lite blackface. Skägget är inte helt övertygande heller. Nej, det är inte det. Skägget såg man att det satt i lös. Men jag fattar nog inte att de hade ändå målat dem. Den är väl inte helt med dagens mått mätt i vissa sådana lägen politiskt korrekt. Nej, det är det. Det gäller iranierna, även det här med de japanska industristionerna och japanska dansbanden som tar mindre plats. Ja. Men det är inget farligt med det. Nej, gjort med goda intentioner. Ja, det finns ju liksom inget. Och i hans samtid är det också skrivet som en satir. Folk sålde ju vapen till Iran den här tiden. Och det var ju just den här grejen med japanska. Vi har den här inte riktigt bra stereon från Tyskland, jättefin jäser idag. Men den japanska är mer kompakt och bättre ljudkvalitet och den är billigare. Mm. Det var ju så. Ja, så att det var ju en kommentar på det. Det är ju absolut inget. Framförallt var det jävligt. Ja, jättekul. Det fanns ju dansbandsfabrik i Skara redan då. Ja, det är ju därför vi har hittat där Karlsson. Det är tacksamt att driva där också. Man kommer ha med melodin i huvudet. Den låten skulle kunna bli en hit. Drömma om sex. Drömma om sex. Ja, det har inte varit den enda hiten man har gjort i så fall. Men när man ser, det behöver inte ta lång tid i den här filmen. När man känner att det finns lite saker som var bättre förr. Men det var nämligen det svenska långfilmsklimatet. För det kunde komma lite gång som helst ur Sverige på den där tiden. På ett sätt det inte riktigt känns som det gör nu. Nu känns det ganska stelt och det kommer ju inte dyka upp någon komedi med musikalnummer där folk liksom gör sådana utpräglade liksom revykaraktärer på långfilm. Så att det finns mycket här i som är liksom något typ av förlorat hantverk nästan. Mm. Som kanske ingen är liksom kapabel att göra idag. Sen tror jag att det skulle kunna funka. Jag tror liksom inte att det behöver vara en utdöd, vad ska man säga, en utdöd genre. Men även om Grotesco-gänget skulle kunna leverera någonting sånt. Om man tänker det här musikalavsnittet som de gjorde när det var de sjukt i hela avsnittet och vad de var riktas. Och Gorsen skrev ju låtar och han är också extremt inspirerad av Claes Eriksson. Jag tror att han hade berättat om något tillfälle när han och Per Andersson tror jag bjöd med Claes Eriksson på någon resa till London bara för att liksom hänga med honom och bara för att liksom lära sig vad han gör på dem liksom. Så ja, det är väl där de har ju varit inne på långfilm också, men det har ju fallerat av olika anledningar. Det går inte långsiktigt att dra längre, eller är det globalt överhuvudtaget? Peter Dahlberg kom ju någon gång i den, och han har ju varit lite i deras också allia tidigare, ja, när det kommer till liksom komedier och långfilm. Och han pratade också om att han kommer göra en fler långfilm, liksom, så att det kommer komma. Men han hade ju kul, så det var ju kul att han hade ju tappat sitt filmer på samtidens puls, känner när man såg den här djuren av helvete vad det är. Alltså man har missat många skott där, tror jag. Om man jämför med djuren liksom. Absolut. Så det är också svårt där när man, ja, men när man blir äldre och ska försöka skämta för att referenser och samtiden är inte riktigt. Men folk är inte överens om samtiden. Nej, det är det. Då blir det väldigt svårt att man är mer överens om samtiden än någonsin. Ja, jag tror att konsensus kan vara, det rådde 1980. Ja, jo. Nu har det slutat för året.
Det är kul också att du sa att det var bättre förr. Att du citerar med äldre mannen som säger att det var bättre förr. Ja, det var också lite mening. Ja, det var inte helt så bortkommande. Nej, inte helt. Men det kändes, det var i alla fall roligare förr. Ja. Alltså den svenska filmscenen eller vad man kan säga förr. Mm. Där det kunde hända lite grejer. Ja, man vågade ju skämta och man vågade skratta. Men sen måste man först slå i böcker och släppa skratt åt det. Ja, precis. Det finns en ängslighet nu som kan vara besvärlig. Särskilt ifall någonting som kostar väldigt mycket pengar. Det kanske kan ske, någon jävel kan kasta ut sig liksom, på någon slags liksom, stand-up-scen någonstans. Men så fort det ska liksom in med några, då blir det svårare kanske. Jag tycker, har ni sett den här Clark? Ja, jag har sett den här. Ja, jag tyckte att den kändes fräsch. Alltså, för att vara en svensk produktion så var det jävligt uppfriskande. Galet på ett härligt sätt. Ja. Ja. Jo, ja. Jag tänker att det här borde ju faktiskt slå utomlands också. Ja, de pratar svenska. Mm. De har ju faktiskt dubbat den på engelska. De har? Ja, såg jag. För jag läste om den på Reddit. Så det är väldigt många. Alltså just bildskapet har ju en otrolig försvara. Ja, så att... Han blev jättestor. Ja, det var lite där som katapulterade i det. Men den är ju, liksom, tycks ju om. Det är också att han gör en karaktär. Det tänker man också, tänkte jag på när jag såg trailern och någon scen man har sett. Så han pratar ju någon slags lite bort. Eller? Ja, men han pratar i alla fall inte som han gör när han inte jobbar. Så det är fast ovanligt i svenska filmer. Väldigt många av alltså, de stora skådespelarna är ju liksom Rolf Lassgård eller Lena Endre i alla filmer egentligen. Ja. Mm. Det är inte någon liksom större variation. Mm. Så det var också helt uppfyllt. Men den här scenen är ju överdriven i allt. Ja. Det är ju en musikvideo. Ja. Och han spelar ju klart som en figur. Med en röst som påminner om hur Clark Olofsson pratar. Mm. Sen har han vridit till där lite till. Liksom. Hur hade den blivit klassiskt som ja, fler låtar kan man. Ja, sjunger han till Philip Pinar? Jo, det är en intervju hur han liksom kynner texten fonetiskt eftersom det är en ord. Ja, han mimar ju till den. För den en outro-grej till ett av avsnitten så kör de till Eilert Gayhouse Rock. Ja, det är inte så. Nej, det kanske får bli play sen. Ja, men det tycker jag. Så grejer att tjata om som alla andra har pratat om hur många gånger som helst. Angående Leif och det är ju den här tajmingen med verkligheten att Boforsaffären rullades upp ungefär samtidigt som premiären. Illegal vapenförsäljning, mutor och lite mer. Där och att de har en väldigt lätt beställning. Ja, och det var ju inte med från början. Ja, så men det har ju pratats om så många gånger att det var inget. Alltså filmen var ju skriven och till viss del inspelad. Och kanske färdig, jag vet inte hur långt det är mellan där. Så det är inte så att det fortsatt hände sen jag gjorde filmen, utan det var faktiskt mitt i förhållande eller samtidigt. Ja, det gjorde jag. Ifall man är intresserad av det här, men man inte förstår det. Det sista är att många filmer i slutet är sådana mer amerikanska och brittiska filmer, men det händer ju svenska också. Då har man alltid nästan på en funktion, ifall man råkar eller den stämmande verkligheten så är det slut. Det här är så stor och kommentar visar på citatet, men det är ju alla överensstämmelser med verkligheten är tyvärr alldeles för samma. Alldeles för lika. Ja, jag vet att en scen som drabbade mig väldigt hårt. Jag såg honom under en nätare. Ja, men det var lite senare. För att jag är kampsportsintresserad. Och var väl särskilt förtjust i MMA och ganska ljus och sådär. Då är det ju en scen när det utbryter ett slagsmål inne på en krog. Ja, vägkrog. Bricklunchställ. Så det är två tanter som liksom stöar på
Och så är en tall som fan gör en armbar. Alltså en på riktigt en jätteteknisk. Och jag kan liksom inte förstå hur det är. Det är liksom spelat i 87. Ja, och vem som liksom... Om det är en bara en sån jävla slump att hon drar ur råkar den, bli, att den råkar bli så. Det är Kim och Rayana som har koreograferat det där också. Ja, då är det liksom, han vet en armbar och så ville han att liksom jävla gör den. För att det är jävla off. Ja. Och jag blev så jävla glad av det. Det var det sista stället jag tänkte att man skulle få se en armbar dras. Ja, den där scenen har man ju lekt ett par gånger. Vi hade, efter att vi hade sett filmen där grannpojken och jag, så vi lekte ju Leif liksom. Operationsscenen, den dansade jag ju på mitt pojkrum så skivan hoppade liksom. Ja, den har ju LP-skivan någonstans i en flyttlåda till fram. Så jag körde den där operationsscenen hur mycket som helst och hoppade under Leif-hoppen. Vi gjorde ju Leif hopp också över häcken hemma. Det blir sprang så här som han, när han kommer hem när frun har åkt i BB och han ska in där. Och varför han inte springer genom grinden är ju oklart. Men han hoppar över staketet och landar på ryggen bakom en buske där. Ja, och så här, höjdhopp. Och det där gjorde ju vi liksom. Ja. Vi övade Leif hopp hemma på gatan. Jackass grejer och så va. Och vi hängde ut genom fönstret på andra våningen i sån här buxerlina som vi hade hittat i någonstans. Vi kopplade fast det i fönsterbrädan, sen hängde ju vi bredvid köksfönstret och klättrade på fasaden utanför och lekte Leif liksom. Det var mycket att leka Leif. Mobiljakterna kollade vi på den här bakom kulisserna filmen som gick. Och jag hade ju inte filmen, utan så vi tittade istället på det här bakommaterialet. Och vad var det? Hur mycket som helst. Ja. För att det var ju där. Det var så nära filmen det kunde komma. Ja, just det. Ja. Och det är kul att det blev lite Jackass-effekter på barnskapet. Ja, det är nog inte bara Sveriges musik och Monty Python, det är Sveriges Jackass. Han är ju nog oväntade stunts ändå, som när han hoppar över det staketet. Det ser liksom oväntat, liksom smärtfullt ut på något sätt. Och oväntat liksom hårt för att komma från hand. Och jag tänkte på när de klättes till brandbilarna där med biljakten. Så det är ju Claes som sitter på stegen och som klättrar upp där. Bilen kör ju. Ja, det är fort nog att skada sig rejält om man ramlar ner och så. Sen sitter han ju still där för vissa liksom. Det är värre då för Kim och Rayala som går armgång på brandstegen utan säkerhetslinjerna. När liksom bilarna kör i en hastighet som räcker för att... Ja. Ja. Han är inte väja om han skulle tappa taget där. Nej, då får man göra det. Det är Sveriges mot Sveriges mot Python, Jackass och Tom Cruise. Och Jackie Chan. Eller Tom Cruise också. Ja. Men, jag såg en sak som jag skulle vilja nämna också. Sådär. Vissa saker var ju inte så bra med filmen. Vi nämnde ljudet, det liksom var surt och att dubbningen gör att det ser lite dåligt ut. Men jag tänkte att alltså, tekniken var väl lite bättre på tillgå för några som gör sin första långfilm. Vad de kan ha fått för pengar för att göra det här. Liksom. Det var ju inte top of the top bland svensk filmproffs som var kamera, foto, ljud och ljus och bara köra sådär i det här projektet, det tror jag inte. Men ändå så var det vissa gånger det jag tyckte att det var ett jäkla bra foto. Alltså, jag gillar sådana här goda kameraåkningar och jag tycker de långa tagningar. Det gör jag nästan innan. Och det här kan jag ha att göra med att de kommer från gamla mikrofoner i för sig bara. Men att man kommer från teatersammanhang, så gör man ju långa tagningar, för då gör man ju hela pjäsen, hela föreställningen, hela scenen i ett svep. Liksom. Men om man bara gör film eller tv så gör man ju små korta bitar av en scen. Men till exempel scenen när han kommer hem sent på natten och knackar på frun och öppnar dörren.
Då är det en tagning hela köret. Från att han kommer in i ytterdörren. De syns med två bilder. Sen går kameran närmare och då ser man honom i spegeln. Och hon står och pratar tillbaka till honom. Sen går han närmare henne och täcker sig själv i spegeln. Det är fortfarande samma tag. Så att båda syns i bild hela tiden på olika sätt. Öppningsscenen också när han går runt på konferensbordet. Det är en och samma tag ända tills att han lyfter upp Max på hyllan. Och det är många scener som är långa tagningar. Där kameran följer med. Och det har jag tycker att det håller. Det är bra. Ja, det finns alltså en tanke. För tittar man på många andra filmer från den tiden som kanske hade det. Men många av de tidigare Jönssonliga filmerna är det katastrof ibland alltså. Det finns vissa nattscener så här. Man inte ens ser vad som händer stundtals liksom. Så är det ju inte. Och jag tror... Det är väl kanske en av de tidiga scenerna när Max kommer hem till sin son. Det är lite stökigt hemma också. Ja. Sen när man är hemma hos Leif. Inte Leif i andra namn. Gunnar. Ja, precis. Då är det exakt samma vinkel. Möjligen till och med samma... Samma gardiner. Ja, precis ja. Exakt. Så det är ju uppenbart att de har funderat på hur det här ska filmas. Liksom. Alltså det gör de ju så här fail-typen. Ja. Så att det går igenom och ser att det är samma kör. Någon annanstans. Precis ja, exakt. Mm. Så det känns ju ganska stilistiskt liksom. Mm. Ja, det är ju högsta grad nu. Mm. Hur brukar ni göra här i filmen? Snacksgänget. Har ni sett en ny betyg eller tycker ni, håller ni fram plus och minus? Nej, men vi brukar ju prata om att det är mer, att vi mer diskuterar än att vi liksom recenserar oss där, så att säga. Så att vi brukar ju inte ge något om, inget sånt tydligt numeriskt omdöme direkt. Nej. Mellan raderna om det. Ja, exakt. Och det där blir väldigt olika. Ibland tror jag att vi verkligen... Det är inga plus eller färger eller skorstenar eller ljudbord. Nej, men vi har ju specifika recensionsavsnitt. Ja, det har vi. Filmer vi vill recensera. Ja, men då är det ju recensioner. Ja, och nya filmer. Ja, skulle jag framhålla någonting här och så här i så fall. Kerstin Granlund. Mm. Och det finns vissa scener som är överraskande. Mm. Så här, kul. Mm. Vad blir du mest besviken på då när du ser den nu? Håller du minst? Ja, det är möjligt att ljudet att rösten är inte riktigt synkad med munrörelserna ibland. Vilket gör att det ser ut som dåligt skådespeleri. Fast det inte är det. Utan därför att det låter inte bra. Det går inte ihop. Ljudet går inte ihop. Vissa scener. Exakt. Ja, men lite den här dubbade känslan som gör att ljudet är typ någon annanstans och bilden är någon annan. Och de gifter sig inte med. Och då menar jag inte bara i sångaren utan även i dialog. Och snackar till dem. Ja. Inte hela tiden, men ibland flera gånger. Ja, jag tycker den sista akten är bra. Den militära demonstrationen. Då börjar exakt ja. Och du minns ju även när jag var liten och såg den att jag tyckte att den bilden var för det. Kanske var just den här biljakten kanske hållit på lite längre. Det hade kunnat slutet efter dopet. Ja. Det hade filmen kunnat vara slut. Mm. Men då hade man ju missat mycket. Ja. Men det hade kunnat sluta där liksom. Att allt blev bra. Leif tog på sig skulden och de blev glada. De döpte barnen så här. Du är ju väldigt duktig på karaktärer som både är alltså, jävligt tydliga, men stora, men också liksom trovärdiga. Är det liksom den här skolan du tänker på när du skapar dina karaktärer? Nej, men det där har varit lite förvirrad då, för när jag började göra... Alltså, teatern började ju med intressen med revyer och sketcher och roliga gubbar och så. Och sen när jag började göra teater, då kom jag ifrån det där och ville göra seriösa grejer. Jag har gjort i många år alltså dramatisk teater och så.
Men sen från när vi började göra folklustspel så tänkte jag att ja, men nu kommer jag tillbaka till lite det här där jag började med att göra roliga gubbar. Mm. Och där så blev det lite fel för att det var ju inte så de andra i gänget gjorde. De behandlade de här folklustspelen som vi spelade som seriösa pjäser och spelade riktiga människor och jag gjorde en gubbe. Och så känner jag fortfarande lite att det är, att jag gör gubbar och alla andra är seriösa. Men jag fortsätter med att göra gubbar och så får någon stoppa mig liksom att jag spelar över eller inte spelar samma pjäs eller vad det är. Att jag inspireras härifrån, ja, så måste det vara. Men jag försöker också hitta någon verklig person som inspireras av sig. Hur sista är det? Men det ska vara en röst, det ska vara en kroppshållning och det ska vara... Det ska vara fast på. Ja, det blir från det där. Ja, det är en spännande skola. Alltså uppenbarligen, för de är ju väldigt dyktiga på oss. Gör en jävligt stora karaktär som är. Ändå på något sjukt sätt blir subtila i det yviga som är, gör att det funkar så bra. Väldigt spännande. En fråga jag hade. Är den här filmen sponsrad av Sibylla? Jag undrade det också, Targona. Ja, vad det han sa. Ja, Targona. Ja. Det var väldigt konstigt. Jätte. Ja. Väldigt många, mycket Sibylla. Mm. Ja, både kiosk och korvgubbe. Ja, ja, och de kör förbi och korvar alla jävlar. Ja, ja, det är ju inte konstigt. Sådär. Nej. Men det var många sådana där små grejer från gamla Sverige som man tyckte var kul att ja, se. Ja, verkligen. Och äldre blir det här Sverige. Ja, det är roligt att återbesöka ju längre tiden går. Absolut. Det är ganska härligt när liksom, man tittar på lite äldre grejer, så att man kan liksom slappna av när man tittar på det på ett annat sätt än när man ser nya saker. Vilket jag kan tycka att man har lite en anspänning när man går in i på något sätt. Det är inte lika trevligt allting. Man behöver liksom vara... Inte vet jag. Det är en anspänning att se en ny sak. Man kanske liksom får reda på ett obehag från sin samtid. Men det sitter man får reda på när man tittar på någonting som är liksom... Det är det du känner nu som ens morförändrar känner med de här jävla Åsa Nisse-filmerna. Ja, alltså den morfar satt och hållade på en svartlut som gick på SVT och den som tidigare eftermiddag och tyckte att vad fan är det. Ja, men jag tror att det här kan vara svårtittat för dem som är liksom. Det är för långsamt. Ja, det är det som jag gillar, långa, stillsamma scener. Ja. Där det inte är en massa klipper. Och det störs ju folk. Verkligen, men alltså nästan saker är det här ett motsvarighet i vår samtid liksom. För det här finns ju inte riktigt. Så att jag tror, nej, men jag tror att många yngre personer som kommer i kontakt med det här kommer liksom nästan tycka att det känns lite fräscht eller något annat. För det här har inte jag riktigt sett tidigare. För att det har man inte kommit i kontakt med om man inte har letat sig bakåt till det. Som kanske var naturligare när vi var barn än vad det är nu. Eftersom det inte så mycket saker i samma omfång och fast inte samma utbud. Det känns också som att man återanvänder saker i högre utsträckning. Hur många gånger har Martin gått serien? Hur många gånger är det alltså? Men Johan, det här kan ju vara svårt för dig. Men jag är nyfiken, liksom om du får... Har du någon personlig... sketch-favorit. Eller någon som är sketch som du, när du tänker på hela deras otroliga katalog som du ändå fann den här ändå. Jag älskar den här med grävskopan. Han har sex som kommer in. Och jag minns att jag lyfte av skriget. Skratta. Och han bara, det var ju min ro. Jag har sett det här. Alltså, det är så svårt. Men
Så, ja, jag gillar ju många. Jag gillar gummikunden såklart. Ja, just det. Hon ska köpa bagaren. Självklart. Ja. Men även... Det är ganska återkommande det här. Alltså. Jag vet inte vad man ska sätta för ord på det. Men de här replikväxlingarna som blir lite halvmissförstånd. När någon säger någonting och så hittar någon fel i det. Och sen, alltså, ungefär som den här barkersgrejen. Det, jag tyckte jag upplevde mycket av den typen av dialog i mail också, men jag har svårt att sätta ord på vad man skulle kunna kalla det här för. Det är liksom två som försöker, någon har någon idé om någonting som man försöker sälja in, men får lite motargument mot det här filmen, så blir det ofta så ganska snabbt så här en utveckling. Det är ju otroligt skicklig att skriva. Jag vet inte, det är så skönt att man vill ha ord på det här. Otroligt, så där jättebra på som du säger, de här typen av dialoger och alltså hans skrivarstil är ju, alltså är ju, som man säger, väldigt språkbaserad helt enkelt. Och att andra saker som bara blir och hörsel grejer. Som sagt, operationslåten också, där det bara är liksom att massa medicinska saker som rummar på andra. Skalpeller, speciella lägg bandage i där avsedda emballage. Han gillar det där. Och det blir ju kul. Ja, det är det. Som sagt, om man pratar om att han får göra en jobb när man ska gå till Max kontor. Mm. Pratar du också om bara? Jag gillar också den här sketchen i macken när Peter spelar en trogen kund som måste tanka på OK för han är medlem i Konsum. Just det. Ja, just det. Och han undrar ju till slut om det finns en bil inne på verkstaden som har OK-bensin i tanken, för han tankar alltid svenskt. Jag vet inte, det är något ändå roligt. Liksom. Jo, men det är ju den där återbäringen. Det är den återbäringen. Ja, det är det. Det finns väldigt mycket som är otroligt där. Ja. Det går inte att säga. Och mycket, alltså, favoritsketcher, alltså, delar av grisen i säcken, bossakungen, alltså, det är ju fantastiskt bra skrivet om återigen Peter, jättebra gestaltat. Vi har ju Nordisk Utan som är en jätteintressant. Alltså, den är fan genial. Ja. Det är nästan som att det finns utvandrarna scen, liksom, i Polen. Ja, och orden känns så jävla autentiska. Exakt, alltså, det roliga är det också, eller det som är ganska unikt med det. Att man, det är liksom, det är svårt att tro att många ord kommer att ta lite på om man förstår det. Man fattar precis vad man betyder. Och en av gångerna, han använder ju ändå vårt språk också, att lönsmansjävel och sådant använder man annat med. Den är hård. Grabbargäng. Ja. Han sprider sitt grabbargäng. Mm. Det är ju fortsatt länsmansjävel. Finns en härlig sketch. Jag sitter naturligtvis, jag förstår mig. Jag sitter och försöker komma på något som alla andra har glömt bort. Man vill komma med någon sån där. När en konstutställning där Claes är konstnär och har ställt ut ett paket fryst fiskgratäng. Och Rippe är någon sån här, intervjuar honom om det här konstverket och undrar liksom. Det är en skål liksom. Han har fattat att det här fiskgratängen är tinat och ruttnat och därför luktar så illa. Jag tror inte jag tycker det här är någon konst. Jag tycker det är en fiskgratäng. Så har vi ingenting mot det konstgården gör det. Ja, jag blir glad över att jag insett att det är så jävla mycket att missa. Men jag blir lite sugen att se allt. Det här tycker man märkt att en så pass gammal grej är rolig. Det har jag. Nej, men alltså nu har jag ju några långfilmer att plöja och liksom. Ja, men det är som, går det att få tag på deras grejer? Eller är det liksom, ja, det gör jag. Ja, de har. De är ganska generösa på sin YouTube-kanal. Ja. Efter många år så skapade de en egen YouTube-kanal. Den ligger ju vissa grejer ute. Bara kolla liksom. Ja. Det kostar ju gratis. Det är ju bra. Men de byter ut saker och så. Så där finns ju en del
Och sen, alltså det är inte svårt att få tag på sånt här. Alltså. Jag tror att SFM här har det läskigt uppnått. Det har vissa grejer för. Nu tror jag bara macken som går i serien. Men det är som sagt var Leif låg för några månader sedan bara. SVT får inte komma ut, jag kör ju den där fortfarande med en man. Ja, det är ju inte så. Nu får man ju fan gå och se Leif bio. Om man inte har sett Leif. Passa på att passa på att gå och se den. Det kan ju verkligen se den. Den är värd den stunden. Ja, absolut. Sen tycker jag att man ska se. Det är ju valår. Så ska man väl se i sin säcken. Mm. Ja. Jag har ju med politiken. Macke som har med politiken. Ja, det är ju det. Alla ska bada, känns ju som en bortglömd. Men visst, om jag minns den. Jag tror att den spelades in där så någon gång igen. Men dels första gången var ju då antagligen på nyårsafton 99. Men att den var som två delar. Den första var liksom en pjäs, ja precis. Och sen så blev det som egentligen bara ett par nummer. Musik. Alltså den är ju musik. Andakten är bara musik. Exakt, ja.